Känner du att du vill påverka hur världen ser ut i framtiden? Det finns en utbildning just för dig. Som lärare inom småbarnspedagogik kommer du att ha direkt inverkan på ett av de viktigaste skeendena i ett barns liv. Min viktigaste roll, det är nog att få barnen att känna sig trygga. Att de vågar komma och berätta, att de vågar uttrycka sig oavsett var man kommer ifrån hemifrån, att hur det ser ut där hemma. Så att man liksom får en bra förutsättning sen för fortsättningen. Studierna är varierande, precis som dina framtida arbetsuppgifter kommer att vara. Jättevarierande och superskönt. Ganska mycket praktiskt. Och lite teori där i bakgrunden, men teorin stärker ju det praktiska. Vi har gått igenom både gamla teorier och moderna teorier. Och så det där arbetet som man gör med sig själv. Man behöver inte ens alltid fundera på teorier. Man tänker bara att hur vill jag jobba? Hur är jag som person? Vad vill jag ge åt de här barnen? Är du intresserad av pedagogik, av att jobba med andra människor och speciellt barn, så är utbildningslinjen för lärare inom småbarnspedagogik någonting för dig. Ingen arbetsdag kommer att vara den andra lik, men det är ett yrke du aldrig kommer att ångra att du valde. Jag har inte en morgon så länge jag kommer ihåg känt känslan av att jag orkar inte fara till jobbet. Att möta barnen varje dag, det är glädjen som de kommer med och bekymren för den delen också, men så det ger mig jättemycket att bara få se de här människorna och få omgås med dem villkorslöst. Ett otroligt givande arbete. Nu finns också chansen att specialinrikta sig på språkbad för den som har två starka språk i grunden. Ansökningstiden börjar i mars. Välkommen!